ska i det här programmet träffa tre sjuksköterskor som arbetar inom den mer tekniska delen av sjukvården. Det är Kristina Liffner som arbetar på en intensivvårdsavdelning där man tar hand om mycket svårt sjuka patienter som behöver intensiv övervakning och behandling. Vi ska också följa två sjuksköterskor som arbetar på en operationsavdelning. Det är Ann-Jeanette Borgström som är operationssköterska och som assisterar läkaren under operationen. Och det är Majsan Persson som är narkossköterska som bland annat söver patienterna. Jag börjar då 6.45 på morgonen och får då en kort rapport utav nattsköterskan vad som har hänt under natten. Men hon har antibiotika. Och vi har gjort allra nu på morgonen, allra senast nu på morgonen så har vi tagit bort hennes tub och så vi extuberat henne. Så bra. Hon används för egen maskin. Det fungerar jättebra. Och vi får vända, plankvända och höja 30 grader. Då rapporterar jag i min tur till undersköterskan som tar vid då, som oftast då redan har varit här på kvällen innan, så vi behöver inte ta några långa rapporter utan bara just det som har hänt. Om det är några nya behandlingar vi ska börja med på morgonen. Något speciellt som de ska veta. Och så utför vi lite provtagningar och lite omläggningar och omvårdnad överhuvudtaget innan ronden. Ja, jag kommer hit 7:30 och börjar plocka i ordning för eller titta först vilken sal jag ska vara på och se vilka operationer jag ska ha. Vad det är för, om det är långa eller korta ingrepp, vad det är för sorts patienter, hur mycket grejer jag behöver ha med mig ner till salen. Sen plockar jag i ordning läkemedel, tar med mig ner från läkemedelsförrådet till salen jag ska vara på. Där jag drar upp och gör i ordning alla droger jag behöver för varje operation. Välkommen hit. Omkring klockan 8 är det dags för rond. Det vill säga narkosläkarna och narkossköterskorna träffas en kort stund för att gå igenom de operationer som ska genomföras under dagen. Och om det är något speciellt man måste ta hänsyn till när det gäller patienterna som ska opereras. Men sen ekar allt vad gäller blodtryck, astma, angina, infarkt och allt sånt där. När jag kommer då 7:30 så samlas all personal på vår operationsavdelning. Och sen så går jag till den sal jag ska ha. Och går igenom de grejer som vi ska ha till just den operationen. När jag plockar fram instrumenten då innan så måste jag titta så att de är sterila. Att ja, det är hela förpackningen och så här. Och sen så är det dags för mig att tvätta mig då. Och det är som sagt noga det här med att man inte för in bakterier i såret. Så därför tvättar jag mig noga, spritar händerna och tar på mig en steril rock. För även om jag har spritat mina händer så är de inte helt fria från bakterier. Och därför behöver jag en rock och sterila handskar. Så börjar jag plocka upp de saker som behövs då med hjälp av den undersköterskan som är på salen. Och jag måste räkna. Så att jag vet precis vad jag har för instrument. Att det stämmer med, vi har olika galler då med instrument på. Så har vi en förteckning. Och det gäller att se att det stämmer. Att alla saker finns innan vi börjar operationen. För sen så ska jag räkna innan vi syr ihop. Att jag inte har lämnat något kvar i en mage till exempel. Och efter när patienten då är helt ihopsydd så ska jag räkna att jag har allt igen. Så är det här med dukan och då till exempel kompresserna. Kallar vi för dukar. Och de ligger förpackade 5 och 5 oftast. Och då ska jag titta tillsammans med den undersköterskan som är på salen. Så vi räknar att 2 stycken ska se att det är 5 dukar. Att de är hela och att det är en röntgentråd i dem. Nu har också Majsan, narkossköterskan, kommit in i operationssalen. Och här i den andra ändan av salen fortsätter hon sina förberedelser inför dagens första operation. Den här dagen har hon med sig en läkarkandidat, det vill säga en studerande som håller på att utbilda sig till läkare. Och som Majsan ska visa och lära hur apparaterna fungerar. Och det gör den så det duger utmärkt. Ställer tillbaka den på SP som betyder spontanandning. Så funkar det. Kan vi sätta på en... Nu var det så besvärligt att vara utan respirator tyckte du, eller? Det gjorde ännu värre ont. Då gör jag så att jag ger dig lite mer smärtlindring i form av de här stolpillren också.
Plus att du har den här intravenösa som går hela tiden i nålen här i armen. Så provar vi senare tillfälle igen. Jag ska ta ett blodprov här ur den här slangen. Går det bra? Det känns inte alls. Då ser jag hur ditt blodvärde ligger nu då på morgonen också. Och hur bra det syresätter dig. Kristina kan sedan direkt analysera blodprovet i en speciell apparat som finns på intensivvårdsavdelningen. Och där kan hon snabbt få besked om vilka värden patientens blod har. Värden som visar hur patienten mår. Mm. Nu är vi med Bo då på A2. Ja. Där tog vi ju ur honom ur respiratorn. Men det fungerade inte så bra. Han fick jätteont i sidan. Just det. Så han klarade inte av det, så jag kopplade igenom igen. Ja, han har kvar ketogenet där. 2 milligram. Det går med 2 milligram, ja. Per timme. Majsan Persson heter jag, narkossköterska. Det är jag som ska söva dig. Ja. Då ska vi se, det var åderbråck du skulle opereras för, ja. Mm. Vilket ben? Vänster. Och han har varit och ritat. Ja, just det. Han har varit och ritat, doktorn. Ja. Bra. Och det var mycket. Har ni pratat något om sorts bedövning? Nej. Sövning? Ja. Precis, det finns ju ryggbedövning också, men eftersom du ska gå hem idag så... Är du frisk annars? Ja. Då kan du köra, mig. Då tänkte vi börja. Mm. Har du något du vill säga innan vi sätter igång? Fråga om eller så? Nej, det blir väl sen att man vaknar på påstoppen. Precis, får lite fika där och sådär, prata med doktorn efteråt och så. Hur lång tid räknar du att det tar? En timme har de skrivit. Och 0,1 leptanol. De här sprutorna du får innan nu kan göra att du känner dig lite tung i ögonlocken och att ögonmusklerna inte riktigt styr. Lite snurrig sådär. Det är smärtstillande du får nu, det är rätt så starkt. Så får du en liten dos av sömnmedlet också. Det kan smaka eller lukta vitlök av det. Mm. Och så kan det svida lite i blodkärlet också. Nu blinkar hon inte längre. Då måste jag se att jag kan hålla fri luftväg innan vi ger selo. Då tar jag ett rejält tag om hakan. Lyfter upp. När patienten så har somnat är det dags för Ann-Jeanette, vår operationssköterska, att ta vid. Ja, när jag har plockat upp allt och patienten inne på salen så är det dags för mig att tvätta patienten. Tvätta med sprit och så klämmer man in med sterila dukar. Och innan, om det är till exempel en ben eller ett arm, så är det viktigt att jag kollar dels med journalen och så, för att prata med patienten innan så att jag vet att det är rätt sida. Och sen så kan kirurgen komma in och börja operera. Så det är ganska mycket att styra med då innan det blir dags. Därefter ronden så utför jag alla ordinationer jag får. Det är ju att blanda dropp och dra upp mediciner. Och det brukar vara så att intensivvårdspatienter odlas igenom en gång per vecka. Därför att det oftast blir växt av bakterier. Då. För att man har då både sådana här venkatetrar och arternålar och trakeotomier, alltså man har öppnat i halsen och fått ner rör. Och det blir ju en bakteriekälla där, man säger, det frodas. Och då odlar vi oftast ifrån de här ställena då. Och då ser man om det är rätt antibiotika de har eller om man ska byta eller sätta in någon annan, ja. Jo då, det har gått bara bra över natten här. Ja, hon har lite feber fortfarande. Strax över 38 grader då. Ja, hon är mycket piggare idag. Mycket piggare idag än igår eftermiddag.
Under operationen så är jag med då och hjälper kirurgen med de grejer som behövs. Om det är några nya saker som inte jag framme från början, men som vi kommer på att vi behöver för att plocka upp det. Ja, så jag är med och instrumenterar som vi kallar det. Och det är ganska mycket att tänka på då. Det är till exempel inte bara en pincett, utan det finns flera olika pincetter beroende på vilken vävnad man är i och sånt där. Och det ska jag försöka hålla reda på då, så att jag ger dem rätt grejer. Det är liksom en av huvuduppgifterna för mig att ligga före kirurgen. Att innan han har kommit på det så ska jag komma på vad han behöver och hålla det i handen. Blåsan som vi använder då ibland när vi har bara den lilla enkla narkosapparaten som vi säger, den har vi när det är korta ingrepp, relativt korta. För vi har inte respirator till varje sak. Jag har ansvar för att patienten sover gott, mår bra, får lagom mycket vätska, lagom mycket läkemedel. Vaknar när de ska, när operationen är färdig, avslutad. Och så har jag ansvar för att all apparatur fungerar som den ska. Det som kan inträffa skulle ju kunna vara att man ger för lite läkemedel så att de blir för ytliga, som vi säger, att de nästan vaknar. Så även om de själva aldrig märker det, men det blir lite tumult på salen då. Och om apparaten inte är tät, narkosapparaten eller respiratorn, vad man använder, så får de inte i sig gaserna de ska ha, för det är ju gaser de sover på också. Och medan operationen pågår på operationsavdelningen så fortsätter Kristina på intensivvårdsavdelningen i en annan del av sjukhuset med att ge patienterna nödvändig behandling. Du fick ju sondmat igår. Vi gav ju dig mat i den här slangen igår. Vi har ju väldigt mycket olika patienter som ni vet, från ortopedi till njurmedicin, barn, allting. Våra patienter ligger ju då väldigt olika lång tid beroende på vad det är för fall då. Det finns ju från en vecka upp till dryga månader som patienter ligger här då. Sen har jag lite saker som ska ges i sonden då. Där är laktulosen. Det skulle vi ge. Jaha, trots som det var. Och sen det här är ju tegretolen. Så ger jag antibiotika och det övriga nu då. Nu kommer jag att spruta mediciner i den här slangen. Dagens första operation är nu slutförd och patienten har växt upp så pass att hon kan sova av sig själv. Och nu körs hon iväg av Majsan till uppvakningsavdelningen, den som kallas post-op. Och för Ann-Jeanettes del blir det att räkna igenom att hon har alla instrument som har använts under operationen. Hon är bara lindad på benen, men hon har en strumpa med. Mm. Första hoppet som går förstås. Mm. Har ju fått en hel del pent. Den här dagen hinner man med tre operationer i den operationssal där Majsan och Ann-Jeanette arbetar. Har du haft blodig avföring eller ja, har du kommit precis på? Det jag har haft. Mm. Har du några besvär med nacken? Så att du har svårt att böja den bakåt? Nej. Och sen gick jag vidare utbildningen. Och då valde jag narkosbiten. Jag tyckte att den var väldigt intressant. Mycket teknisk apparatur som jag tycker är ganska kul. Och bra arbetstider. Roligt jobb, mycket eget ansvar. Vi har ju väldigt, väldigt mycket, allt egentligen på eget ansvar. Doktorn finns ju, men de är inte med oss. Och man måste ta snabba beslut och göra åtgärder själv innan de kommer in. Vilket jag tycker är väldigt spännande. Och på intensiven närmar sig arbetsdagens slut för Kristina. Hon rapporterar till den sjuksköterska som ska ta över under eftermiddagen och kvällen. Ja, jag har valt att jobba på operation just därför att jag tycker om arbetsmiljön kanske. Jag saknar då lite grann kontakten med patienten, men vad jag uppskattar det är just det att det händer mycket hela tiden.
det är variation på vad som händer. Och ibland så är det väldigt bråttom och då gäller det att alla vet vad de ska göra. Vi är ett team där alla har sina bestämda arbetsuppgifter och alla behövs. Och det är viktigt att man vet vad man ska göra. Och det trivs jag med.